Hej vänner, ja, i dag så har vi så skrånat vi för att göra en jólagavu och här ser vi det jólagavan till ommuna och vi får att teckna en kopp här som det ständer bästa omma och ett vers. Så får jag pinta koppen vid omkring läckron till en fitta ommo. Hesa tuschnar öda porcelenpennar och tar till att teckna glas vid porcelen och efter att man tecknar så ska det självande i ovnen och i 30 minuter att 130 grader. Så är koppret här i ovnen och i 30 minuter så ska han kvila en löta och efter att han är kallnare så kan stå pinta vid ett möjligt läckron till att fitta ommo. Så tar vi det här för i dag, för vi nästan får ta för det jag gav till appan.